Härligt! Här har vi en påfågelöga också. Precis som citronfjärilen så övervintrar den som fullbildad. Men den här övervintrar ofta i uthus och på vindar och liknande, i oljeträd. Medan citronfjärilen ofta övervintrar i visset gräs bara ute i vegetationen. Den har de här ögonfläckarna för att kunna skrämma fåglar eller lura fåglar att hacka där istället för på själva kroppen på fjärilen. Och på så sätt kan den klara sig lite bättre.